Glimt Sports Hockey Special presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. OKQ8, Voxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. Byggakustik, Jetpack och Tingvalla Trafikskola. I Glimt Sports Hockeyspecial så kommer ni att få träffa Perra Jonsson som ju nyligen var på besök i Karlstad med sitt Leksand. Glimt Sport träffade även samma dag faktiskt Tre Kronors förbundskapten Rickard Grönborg och vi fick en intervju inför det kommande landslagsuppehållet. Och efter matchen i torsdags så pratade vi om Färjestads insats så här långt med tränaren Leif Karlsson och vi intervjuade även formstarka spelarna Johan Ryno och Jonas Holös. Ja, Per-Erik Jonsson hemma i Karlstad igen. Gött, vet du. Ja, träffar dig som jag känner det. Trevligt att träffa en massa andra här i lokalen som en har både känt och jobbat i lag med. Så det, ja, det är trevligt. Säsongen för dig i Leksand, vad säger du? Ja, startar väl lite som man kanske kände efter den försäsong vi gjorde. Man fick några segrar, lite energi, kanske framför allt novemberuppehållet som gjorde att vi fick till lite bättre försvarsspel framför allt. Inte släppt in de där målen som vi hade gjort tidigare på det vi kanske var med och byggde upp förspelet i. Det var ju så ryggigt nederlagstippade. Var det någonting ni kände också när ni gick in? Nej, men det är ju bara att titta på laguppställningar och räkna SHL-matcher så är vi väl dyngsist. Och spel i den här serien det kräver sin erfarenhet. Alltså, vi hade ju 80% var ju det laget vi gick upp med. Parker har gjort ett storartat jobb skulle jag vilja säga. Som vi är med så pass och vi har lyckats lite närmare än vad vi är nu då på Örebro. Men 39 poäng att spela om så varför inte? Såg du på presskonferensen under hösten här du sa att vi behöver vinna någon match så vi får lite energi i gruppen. Men helt plötsligt så fick du in energi i gruppen och det bara rullade på. Ja, och lite där vi... Var det tålamod? Ja, det började jag med i våras där, för det liksom förstod jag att ja, både vi, våra närmsta avgivning och fansen att vi hade tålamod med det här. För det hade inte blivit bättre om vi skulle börja på att skrika och bråka tåg höger och vänster. Absolut inte. Nu kanske vi är en liten svacka här efter det som har varit. Men jag hoppas att vi är på väg ur. Men vi skulle behöva lite poäng här innan uppehållet som är till veckan. Ni var ju i Kapp Örebro i princip där och så hade ni den där viktiga matchen och gick luften lite ur när ni tappade den matchen? Nej, jag kan inte säga att luften har gått ur oss. Däremot så kanske vi har blivit lite slarviga i vissa grejer och det har faktiskt straffat sig. För nu de sista tre matcherna har vi mött HV två gånger och Linköping. Och vi har varit med väldigt långt in i tredje perioderna, men så har det här lilla, ja, vad det nu kan bero på då. Tappa bort pucken på fel ställe, liksom genom kanske ett dåligt pass då. Många av de här killarna som varit med från start här, det var ju egentligen inte elitseriespelare, det var allsvenska spelare, men nu har du relativt många som har tagit kliv här. Ja, erfarenheten och träningar tillsammans med de matcher som vi har gjort har ju gjort att många av dem har ju tagit en storlek. Och vi kanske har varit uppe och nick i tak också vad vi kan få ut åt och lagen någon gång. Men när vi väl är där, då hotar vi i princip alla lag. Och själv då, nu har du varit ute på Vift, du var i Skellefteå, du var i Timrå, du har varit i Mod och du har varit i Stockholm och allting. Många funderar och många pratar med mig, går Perras kontrakt ut? Ja, jag vet inte, men nu vet vi det, att det går ut med Leksand. Ja, det går ut, det gör det. Och ja, en har väl också kommit någonstans där att en låter det verka ut lite och så får man se vad som händer helt enkelt. Jag känner ingen stress över det.
skillnad nu för, som för några år sedan? Du har vant dig vid situationen. Ja, främst då när jag var tjänstledig från brandkåren och kanske visste att du hade 2 år tjänstledighet till och skulle, du behövde ju ha jobb i 2 år till, då var det väl kanske en annan tanke och tidigare än det också, för att en, ja, en var på det hugg, men liksom lite annorlunda nu och det visar sig nog om man dyker upp någonstans. Ruggigt populär i Dalarna, det vet jag. Väldigt populär i Värmland också. Har du fått någon fråga av Färjestad någon gång och komma tillbaka? Ja, någon gång har jag fått det, men inte i år. Och inte i fjol heller. Men du har ju, det här är ju hem. Ja, visst, det är hem. Men det är ju inte mer än 2 mil hem. Så, och det är ju en fin hall. Så det, ja. Vi håller på den. Vi får se vad som händer helt enkelt. Ja, Rickard Grönborg, förbundskapten, 3 Kronor här, ett av Sveriges absolut finaste arbeten. Vad säger du om den tiden du har haft som förbundskapten? Ja, det har inte varit så länge, men ändå så känns det som ett tag som jag har varit med som assisterande också. Så det har blivit några år med 3 Kronor och nu har jag tagit steget fullt ut och blivit förbundskapten. Men mina arbetsuppgifter har faktiskt inte ändrats på sig så mycket, förutom att de har kanske mer ambassadörroll. Och, ja, den delen har väl ändrats lite, men annars så jobbar vi efter ett schema som vi redan har gjort under många år då. Jag har ju tittat på mycket på klubblagscoacher i många, många herrans år och det känns som det är lite skillnad när man coachar lagen mot när man är förbundskapten. Ja, det vet jag inte, men vi har ju laget en kortare tid än vad man har på ett vanligt klubblag och man har ju en idé när man går in i en turnering hur man ska matcha spelare och sådana saker och hur involverad man ska bli, och varje gång man har en plan så kommer den ändras också för folk som är skadade, kanske spelare som kommer från andra ställen också, så att hela tiden försöker förbereda sig, hur bygger man ett lag, det är en intressant fråga varje år, det är en olik resa varje gång. Rätta mig om jag har fel här, men du var coach på World Cup här och det var en turnering som jag väntade på ett år när jag fick reda på att de skulle mötas, men det kändes mellanmjölk, det var ingen som stack in huvudet, det var inte som man var van till exempel gamla serier mellan Ryssland och, eller gamla Sovjet och Kanada. Jag håller inte med. Jag tycker det var fantastiskt hög nivå på hockeyn. Och det blir ju ofta så när de bästa möter varandra att det blir mer ett schackspel. Och det märkte vi framförallt i den sista matchen i semifinalen. Men annars så tycker jag att se de här lagen och de här spelarna spela mot. Och som även det spelarna vi hade i vårt lag så var det ju fantastiska hockeyspelare. Och jag tycker det var en fantastisk hockey, en fantastisk inramning. Tyvärr så blir det med konceptet med de här Oslo-lagen så blir det inte riktigt. Nu gick ett av dem till final också till och med, så att det blir ju inte riktigt den som man är van med till exempel OS eller VM, och det som var när det var mest tryck på läktarna i våra matcher var ju när vi spelade mot Ryssland, när vi spelade mot Finland och inte spelade mot Team North America var det okej, men definitivt inte i semifinalen. Karlstad här idag, hur följer du dessa lagarna? Jo, det är klart jag följer dem ingående. Hur? Ja, hur? Ja, det är både titta på tv och åka och hälsa på dem såklart på plats. Så att vi har en arbetsfördelning. Vi under veckorna så kollar vi på en hel del matcherna live också. Johan Garpenlöv och Peter Popovers då, som är assisterande framförallt. Så att vi följer matcherna ganska intimt och vi har även dialog med klubbarna såklart. Med coacher och sportchefer hur det går för olika spelare. Mm, hur ser du på SHL så här långt i år då? Vad tycker du? Jag tycker paketeringen i SHL är riktigt, riktigt bra, det måste jag säga. Jag tycker att spelarna som jag har fått förmånen att jobba med under säsongen från SHL, alla är vältränade, alla är förberedda och gör ett väldigt bra jobb internationellt. Så att, jag tycker att SHL har en bra nivå och de gör ett väldigt bra jobb. Favoriter då för dig också, kanske för Frölunda Växjö som det ser ut idag? Nu förstod jag inte frågan. Favoriter i SHL? Ja, favoriter. Ja, det, just nu är det ju Frölunda och Växjö som har sprungit ifrån lite. Men även Linköping har gjort ett bra jobb. Jag tycker HV också såklart ligger där i mixen. Men så, jag tror när de kommer in, Färjestad får ta ett exempel här. Jag menar, kommer de in i en playoff-situation så är det ingen lätt lag att slå ut. Så att, jag ser verkligen fram emot det slutspelet här och ser ett riktigt bra lag med att möta varandra. Sweden Hockey Games också då, Göteborg här då, flaggskepp lite grann för svensk hockey när man inte har ett VM på hemmaplan. Ja, absolut. Jag tycker inramningen som vi hade mot Finland i World Cup-matchen innan vi åkte till Toronto var en fantastisk upplevelse, fantastisk inramning, och vi hoppas ju såklart att det blir en liknande inramning nu med folkfesten nästa vecka då, och vi ska göra vårt absolut bästa, se till att det blir bra hockey också.
Tog ut lite Färjestadspelare också. Ja, Johan Ryne var ju med i Channel One och gjorde riktigt bra ifrån sig där, och vi lyckades ju vinna den turneringen. Joel Eriksson Ek har ju varit med i Tre Kronor till och med förra året, men var med i Juniorkronan nu över jul och nyår, gjorde riktigt bra ifrån sig där, så att, det är klart att de två forwards ska få chansen. Och sen har vi ju den som har kanske spelat mest av de spelarna i Frölund, eller Färjestad då, det är ju Nygren, och Magnus har ju visat, tycker jag, ledarskap i vår grupp i Channel One, och det visar ju också resultatet att han gjorde ett bra jobb. Joel Eriksson Ek, en jättetalang. Hade ni en dialog här innan du tog ut honom i laget? Jag tänker han har gjort väldigt mycket under säsongen, fram och tillbaka till Nordamerika och diverse. Jag var ju och såg han i Montreal där och fick verkligen se han i aktion. Han är där snart? Ja, absolut. Jag tycker han gör ett fantastiskt bra jobb. Jag ser han som en power forward. Det är en tuff spelare att möta. Han går ju rakt på mål. Han är lite osvensk på så sätt och är väldigt stark på pucken. Så att, han kommer passa perfekt i de små rinkarna där borta. Jag förstår varför Minnesota var nära att behålla han hela säsongen. Nu har ju vi förmånen här att få se han i SHL, och Färjestad har ju förmånen att få ha med han, och även vi Tre Kronor. Han var ju lite sliten då kanske tidigare och kanske fått en liten nedåtgående trend här, även om han är bra efter junior-VM här. Men det var ingen tvekan att han skulle med den här gången. Ja, det är ingen tvekan. Jag tycker det är en så pass talang att han kommer bidra i vårt lag, och vi ska försöka få använda honom på bästa sätt så han får verkligen visa hur duktig han är för hela svenska folket. Hur många i landslaget kommer från Nordamerika när du tar ut ditt VM-lag? Ja, det är spåkula, det är ingen aning om, men vi kommer ju åka över och göra vårt bästa och se till att vi får ett väldigt bra lag till VM. Det startar upp efter jul här, och hur vill du sammanfatta den här, det här sjoket, om vi säger så? Jag måste ju säga att vi från en jävligt tuff period före jul då, och vi hade de här alla sjukdomar och skador som är en förklaring till att vi gick väldigt hårt på folk och blev trötta och hade ingen bra period. Så har vi kommit tillbaka med hela truppen nu och fått träna bra. Vi har gjort bra matcher. Vi har kunnat vässa till små saker som gör att man kan vinna så här tajta matcher. Och, så här, man brukar säga så här, kan man vinna halvdåliga matcher som vi har gjort några gånger på ett bra sätt, då är man ett bra hockeylag, annars förlorar man dem. Så som helhet så tycker jag vi ska vara väldigt nöjda med allting som har hänt efter nyår. En liten minivändning om man säger så, ner mot Malmö där. Ni ligger under i Malmö, de andra lagarna som ni har runt er leder, det var långt uppe, då börjar man fundera, ska vi titta neråt istället, men samma andra. Ja, det gör det, och vi har ju aldrig tittat neråt, utan vi har ju tittat uppåt, för vi har en målsättning och vi vet att det har man varit med för länge, det är 52 omgångar och vi har en bra bit kvar än, men nu är vi där och slåss i alla fall, och kan vi fortsätta på den här trenden vi är inne nu, att vi är väldigt jobbiga att möta, att vi gör saker bra i 60 minuter, då ska vi ska vara med ända till målsnöret, och vårt mål är att vara topp 6, inget annat. Det känns som att ni har varit svårslagna egentligen hela säsongen, men ni har väldigt svårt att få till 3-poängarna. Det har varit 1-poängare, 2-poängare, framförallt hemma här då. Ni får inte 3-poängarna och har inte fått att lyfta, men det här kommer nu. Ja, det har det gjort, och det känns ju jättebra, men jag tror det hänger ihop med att vi kan ha en bra trupp att träna med och vi kan fila på saker som gör att man blir svår att möta. Sen är det ju så här också att under en period och fortfarande så letar vi lite målform när det gäller Milan Gulas och Per Åslund. De är i vanlig författning. Då har vi haft säkert någonstans mellan 5 och 10 poäng till. Men nu, alltså, vi jobbar ju varje dag med det, att de ska komma dit, för att då blir vi ännu farligare. Vi tittar på målagssidan, helt okej under den här perioden, någon match kanske, men helt okej. Ja, det tycker jag, och vi har ju bytt lite här och det har varit lite frågor varför gör vi så och den här biten, men vi har två bra målvakter också utan lång erfarenhet, så måste man ha det, för att kör du en då bränner du ut han och sen har du ingen annan målvakt. Vi vill ha två bra målvakter. Nu har Lars stått lite mer, fått större förtroende, men Stefan har gjort ett fantastiskt jobb och kliver in, bara ser idag. Vi ser matchen när han kliver in efter en period hemma sist. Så att vi har två riktigt bra målvakter och det betyder väldigt mycket. Eller backarna, när ni började med det nya spelsystemet så var ni lite partiklar ibland på isen, någon här och någon där, och det börjar också lite grann se lite bättre ut, gjort den senaste tiden. Ni bjuder inte på så mycket enkla lägen. Nej, från början så gick vi stenhårt med
med att vi skulle sätta press, vi skulle göra massor med saker offensivt. Och det var en tanke med att vi skulle ta bort det här gamla spelet. Sen är det ju så här att när man börjar en säsong och säger att man ska förändra någonting, jag vet att det tar lång tid. Och sen är det ju så här att många håller med då. Men när man väl kommer in i serien så tycker de efter en två månader, tre månader, det inte går riktigt bra. Nej, det där var inget bra. Men man förändrar inte en lång tradition över en natt. Det här är kanske den här säsongen, en bit in i nästa. Men vi har kommit dit här nu där vi kan skruva på den här spelidén och bli väldigt svårslagna och ta tillbaka lite av den defensiva styrkan som Färjestad BK alltid haft. Johan Rynen, Alexander Johansson, Nygårds, det har ju ändå varit lite grann av loket den här tiden. Ja, det har hela den kedjan har ju stått för jättemycket, och jag tycker det är jätteroligt att se Ryno tillbaka. I fjol så var det fiaskovärvning och allting, och han var ju inte riktigt fräsch i kroppen om man ska vara helt ärlig, och det fick han lida för och fick ta mycket stryk. Kommer tillbaka och blir en av våra viktigaste spelare, spelar i landslaget, leder vår poängliga. Han har gjort en resa som man ska buga för att nu är det helt plötsligt den värvningen vi hade tänkt ifrån början. Och jag hoppas att folk förstår vilken resa han har gjort. Och vi har också stöttat han hela vägen, för vi vet vad han kan. Och jag är inte alls förvånad om han kan lite till. Han står för stabilitet i laget. Milan Golars då, jättebra arbetsinsats hela tiden. Men hamnar i hörn och hamnar lite fel. Mm. Hur ska ni göra för att sätta upp en lite bättre? Ja, alltså, nu spelar han med Joel som är fantastiskt i form, tycker jag. Jag tycker Åsa är på väg lite upp. Jag tror att det behövs att Åsa och Milan hittar varandra lite mer. Vi ser idag när Milan får ett skott, tar på klubbskaftet och han tappar klubban. Alltså han har ju inga marginaler med sig. Men den berömda ketchup-effekten kommer finnas där, och när det väl slår till så kommer det bli en enorm positivitet för oss och för honom själv. Det finns ju ännu mer sparat där, för det känns ju som en sån som Joel Eriksson Ek här då. Han fram och tillbaka över Atlanten, och det har varit mycket för honom hela tiden. Om ni kunde kanske ha gett honom lite ledigt här när Sweden Hockey Games, jag frågar Grönborg, men han vill naturligtvis ha med en. Men där finns det ju ännu mer sparat. Han har jättemycket kroppen. Men Joel, han tår mycket. Det är nog en av, skulle jag tro, landets bäst tränade hockeyspelare. Och han har en vinnarskalle som är enorm. Och han kommer inte ge sig. Sen får vi räkna med givetvis att han kommer ha någon dipp och någon match och hit och dit. Men det har ju alla. Men han håller ändå en sån hög lägsta nivå, så det kommer aldrig vara någon som vi kommer lida utav, utan det är ju bara att man vill att han ska vara på topp hela tiden. Marcus Nilsson och grabbarna nere, trean, fyran, där börjar också röra på sig lite. Ja, jag tycker Lillis har blivit betydligt mycket bättre här nu, och det är ända sedan Gustav Torell kom hem. Jag tycker Gustav Torell har gjort en fantastisk comeback här i Färjestad BK, och visst, han gör inga poäng, han gör inga mål eller såna här saker, men han står för någonting som gör att lagkompisarna kan lyckas, och det är så mycket värt. Du måste ju ha börjat takta in självförtroende här under rösten. Det känns bättre och bättre. Ja, alltså jag tycker egentligen sen augusti har det känts bra när vi gick på is, och kroppen har känts bra och fått mycket förtroende och en härlig kedja att spela med, så att jag tycker det känns bra hela året. Mycket enpoängare och tvåpoängare tag här nu då, och någon nolla också då, men nu kom treorna, har du någon förklaring? Nej, men jag tycker kanske att vi som lag har hittat ett sätt att jobba lite mer tillsammans och dra ner lite på de klara chanserna emot. Och sen är det ju, man kommer in i lite perioder, och just nu så är det lite mer studs för oss, och det gäller bara att hålla i det och jobba lika hårt. Och jag tror att jobbar man hårt så får man mer studs, och det här är någonting vi har förtjänat lite på slutet. Så att, skönt att sätta upp några treor. Det här med spelsystemet också, det har också satt sig mer och mer. Ja, absolut. Det är väl klart att det tar ett tag innan allting sitter, men som sagt, vi kan säkert förlora någon match framöver med det här spelsystemet också, men jag tycker att vi blir mer och mer trygga, och ja, det känns kul. Match kvar där och innan uppehållet för Frölunda här, sen är det 10 matcher till, alltså totalt när vi står här 33 poäng att spela om. Vad tänker du, är det topp 6 som gäller nu? Ja, helt klart. Nu är vi verkligen med i racet här efter att ha vunnit lite matcher, så att vi ska se till att göra vårat för att greja en sån plats. Det skulle vara kul att få bjuda publiken och Karlstadborna på lite fester sen. Ja, självklart. Det är, som sagt, vi har satt topp 6 och vi vill till slutspel direkt där, och det ska vi greja. Vi
Det känns som att du har fått ditt självförtroende har höjts också, bästa backen plus minus och mycket mål och ja, mer tid, speltid också. Ja, alltså, man följer ju laget sin formkurva lite och jag har kanske haft en uppåtgående kurva efter jul och det är ju skönt att känna sig lite piggare i kroppen och att ja, pucken sitter lite bättre på bladet än vad jag gjort innan så jag hoppas bara att kunna fortsätta på det här och köra på. Så jag hoppas att ja, det håller sig hela säsongen ut. Det känns som att du har en bättre form än du har haft någon gång sedan du kom tillbaka här till Färjestad. Ja, jag vet inte. Det är svårt att jämföra sånt. Jag tyckte att jag hade vissa perioder i fjol också var jag kände att jag var riktigt pigg och spela med självförtroende, men tyvärr så ändrade säsongen rätt dåligt för mig i fjol, men ja, det känns som att man är på rätt väg i alla fall och det är alltid en skön känsla. Jag tar mycket norska genom åren och de säger det att Hulle ska ha mycket speltid och är som bäst. Ja, jag gillar att spela mycket, men det tror jag alla gör liksom. Jag känner att man är inne i matchen och man tänker inte så mycket. Man bara spelar på sin instinkt och ja, det är helt enkelt bara enklare. Men det tror jag om du frågar alla här inne så tycker de det är enklare. Så det är inte bara jag. 11 matcher kvar då med den matchen mot Frölunda här då. Vad tänker du här om resten av säsongen? Nej, så vi får bara fortsätta spela som vi gör nu och jag tycker inte vi gör någon jättebra match idag, men liksom vi vinner och det är det som är viktigt här. Vi har spelat bra matcher innan och inte har vunnit matcher och då tar hellre en dålig match med 3 poäng än en bra match med 0 poäng om man säger så. Så vi ska bara fortsätta i samma spår och så ska vi justera små grejer som vi inte gör så bra och så ska vi Frölunda match här nu innan uppehållet och så ska vi bara se till vad vi ska göra. Glimt Sports Hockeyspecial presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. OKQ8, Voxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. Byggakustik, Jetpack och Tingvalla Trafikskola.